Hej allihopa everybody och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Sea of Thieves. Det var extremt länge sedan jag spelade det här spelet, men det, jag har två vänner här som... Den ena spelar trummor just nu och den andra vet inte var den är. Men de säger att det har kommit lite nya saker, eller hur? Timmy och Alex. Ja, ja. Nej. Lite i alla fall. Trumman är en av dem. Har jag en trumme? How can I get... Oh nej, det är när man ska kalla på den här megalodensk, va? What? Det är inte, ska man inte använda en trumma när man ska kalla på hajen? Den bara dyker upp. Jaha, det var förr. Alltså jag har ju missat så mycket, ja, men jag vet... Ja, förut var det eventgrej, va? Okej, men nu är den som Kraken alltså. Ja. Den bara kommer, okej. Okay. Så det här är tremannabåten. Eller kan man vara fyra på den här också? Nej, tre på den här. Tre. För förut så fanns det ju bara ett litet för två eller ett stort för fyra. Jag måste liksom förstå lite hur det här skeppet ser ut. Vi har ankaret ända här framme. Svänger den runt på nosen då också? Nej, den är nog centrerad. Det där är nog nytt med Fetcher's Rest längst ner åt höger. Där. Den var inte när jag spelade. Nej, och här är liksom Scorch. Ja, okej. Så det har ändå hänt lite. Saker som borde ha hänt den första veckan har hänt det första året nu alltså. Nice. Nordnordöst. Nordnordöst. Just det, man kan ändra flaggor och sånt. Ja, man kan Det är gratis. Och så kan man höja en flagga så alla på kartan ser vart man är när man ska fightas typ. Ja, det finns en sån här om man vill slåss hela tiden så syns man. Men jag kommer ihåg att det var snack om att man skulle kunna gå ihop. Ja, det kan man också göra. Man kan ha en flagga så att man kan bli allians. Oh, very cool. Men alltså som jag har fattat så är det två olika skepp. Ett är det som bara dyker upp som typ Kraken och Megalodon. Och ett är typ ett event. Okay. Alltså typ som Skull Island. Men jag vet inte. Ja. Det dyker upp på himlen. Som ett Skull Island-molnet finns det som ett skepp. Nej, jag hoppar ur båten. Man överbord! Lämna honom. Om man slänger sig överbord. Och vad fan, jag såg ett stjärnfall. Vad var det? Det var Timmy som sköt. Ja. Skärdor! Okej, vart ska vi? Jag fattar ingenting. Styr Timmy! Vart? Jag styr så kollar jag vart vi ska. Det är som vanligt. Vi har missat det där vänster. Gira vänster. Babord, styrbord, allt. Det är den lilla saken där. Ja, helt. Fullt. Var det där man simmade? En handbromsvändning. Oh Jesus Christ. Har du vänt helt? Ja. Lite kommer du ihåg. Är ni framme redan? Ja, det, ser du den där lilla ön där lite åt höger? Ja. Vem är det som skjuter nu? Vi blir beskjuten. Det kommer till stjärnfall. Vad jävlar, de skjuter från den ön där borta. Jag vet. Försöker... feck. Nu känns det som vanligt igen. And a yo-ho-ho and the bottle of the rum. And a yo-ho-ho and a windit bunt. And a yo-ho-ho and the bottle of the rum. And a yo-ho-ho. I need help. Okej. Okay. Jag dog. Jag ser dem inte. De är bakom stenen. Okej, jag lurar fram dem. Du måste hålla lampan uppe. Jag vet. Jag ska... Nu Alexander, håller jag upp lampan! Men jag kan inte skjuta så långt ner. Nej, då backar vi lite då! Nu kanske. Oh, du missar deras huvud precis. Aj, sluta skjuta mig, jag vill inte dö. Där träffar jag en rakt i skallen. Där! Det där var ju i huvudet! Det är fel på det här spelet. Hur fan gjorde du det här, Alex? Jag måste fylla på ammo. Där var träff, va? How the heck did survive did? Ut på kanonkulor med den där. I got sim. Bra. Och vad fan är det här? Barrel ball. Give them a surprise. Take away their supplies. Är det nya... Ja just det var ju det du sa Timmy till mig. Nya kanonkulor. Ja, men nej. Till guldig snubbe här ju. Jag kan inte nej, röra. Det var det som var i mitt inventory. Jag råkade lägga i det. Ja. Jag gillar inte den nya. Förut så behövde man bara plocka ju. Vad fan är båten? Var är du? Jag vet inte. Oj, jag åker iväg jättelångt. Vad fan är... Vad där? I see you, Timmy! Det måste vara jävligt svårt för dig att ro med en jävla krok till hand. Jag hade... Dock robot! I do... No, shit! Där! Wow! Snyggt. Och jävlar! Jaha, jag trodde vi skulle hänga den i ett snöre efter, men den hänger upp här. Jag ska testa robåten nu. Sit in... Då måste du få fast den på våran båt sen.
Ja, men hur svårt kan det vara? Vilken rom? Ja. Men den läcker inte, eller? Jag alltså, du trycker på D för att dra igenom åren och sen, alltså, så. Aha, ja, men det här är ju skitlätt ju. Ja, när man väl fattar. Grogball, a cannonball that curses the enemy with drunkenness. Basically, the pirate equivalent of a friendship. Ha! Friendship. Kan jag lägga den i båten här? Jag bara lägga. Ja, lägg den uppe i masten. Ja, men jag lägger... Alltså i min lilla båt. Ja. Jag har två stycken till. Oh, jag kan ju lägga in saker i rowboat chest. Mm. Oh, this is so very good. Då kan man ta hur mycket grejer som helst. Kolla, jag har parkerat till mig där. Ja, men ta dem. Hämta fler. What the fuck? Nu jävlar ska vi samla grejer. Kan man göra värsta så här kamikaze-båten nu då, med roboten? Och bara liksom... Åh, fy fan vad kul att komma med en full som den och bara åka fram. Spränga skiten och alla. Lite jobbigt att den är så långsam dock. De hinner ju skjuta den innan man kommer fram. Undrar om de går inte riktigt efter tallriksmodellen här i Sea of Thieves. Jag äter bara banan. Sjöbjugg. Banan och grogg är det man lever på i Sea of Thieves. Det är lite vad jag lever på också. Fy fan vad uppkörd i magen man skulle bli. Bara bananer och grogg. I fan. Alltså fy fan, våran roddbåt ser ju faktiskt ut som världens kamikazebåt nu. Vad var det vi skulle se på kartan förresten? Jag vill kolla. Det var coolt. Illuminati! Ja. Ja, just det var en sak som jag tänkte på. Men är det fortfarande lika mycket grindande för att få... pengar eller? Eller har de gjort så att man tjänar mer pengar? Nej. Det beror på vad man gör för quest. Ja. Men ja, jag menar, om ett segel kostar 145 000 och du får... Nej, men nu har de sänkt det till 44 och... Du har. Ja, men då men så. Men alltså, det tar inte lång tid att tjäna ihop pengar heller. För det kostar typ allt 120 000. Ja, men jag menar det. För att förr känns det som att det tog aslång tid bara för att tjäna ihop till ett segel. Är det hit vi ska? Ja, det är den stora. Är det? Yes. Old. The old faithful isle. Mm, oh nej, nu är det såna här gun boys. Timmy! Det är de här gun boysen som du snackar om. Spring eller skjut. Oh my god, jag stod nära när jag sköt. Du ska få ta ner den här till båten. Nej, men är det en drunken chest eller? Nej. No. Hadrajrajraj. Vart fan har vi ställt båten så släst? Jag älskar er. Push. Oj, oh, jaha, det såg en push här. Wait. Push. Åh, jävlar! Vi gjorde en ollie. Det är du som är mest experienced player nu. Då är du kapten. Och det är du som ser mest kaptenig ut. Jag ser lite lömsk ut. Sitter jag kapten ut eller? Fast vi ser i och för sig nästan exakt likadana ut i ansiktet, bara att du har lite fräknar. Det har varit lite i sommarsolen lite mera. Ser inte jag ut som en kapten eller? Nej, du ser ut som en som försöker vara kapten. Nej! Jag vet inte ens vad med mig. Det var sista gången de så pirat-Timmy. Det blir perfekt här, kolla. Fan, vilken fräs vi fick! Åh! Vilken parkering! Aj, shit. Oh. Nej. Någon flagga. Vad fan, åkte inte ankaret ner eller? Gick det hål någonstans? Vi åkte ju skitlångt. Yes, jag har inte sett en enda annan spelare än oss än så länge. Ingen annan. Nej, därför jag tänkte vi ska köra skallin. Ja, det kanske är, kanske är någon som inte vågar. Okej, okay, nu ska vi se. Men om kartan har blivit större, är det fler spelare på samma server då? Jag vet inte faktiskt. Är det någon man? Uh-oh. Vad är det som låter nu? Nu kommer skeppet, nu kommer skeppet. Skeppet kommer, nu är det skepp. Skepp! Äckliga skeppet. Kolla höger eller vänster. Så får du ses nu. I'm looking everywhere. No, I don't like this! Vad fan är det som händer? Plocka på er kanonkulor. Okej, okay, I will plock on my kanonkulor. Är det bra att ha de här jättebra kanonkulorna på det här? Ja. Ja, det. Nu, höger. Han. Höger! What? Oh, whack a crack! Ladda en kanonkula! Ladda en fan vad stort skeppet var! Jag drog deras ankare så de... Bra. Hur laddar man en sån kanonkula ens? Jag måste trycka på tab och välja. Styr du Alex eller? Ja. Kör bara. Skit i dem. Ska vi inte attackera dem? Nej. Mitt har skall. Okej.
Oh my god, vilka läskiga jävlar alltså. Jag hoppas de släpper oss bara. Jag tror vi hinner komma iväg. Dra seglen. De är på väg igen. De är nog här igen, ja. Vad fan, de svänger ju upp på andra sidan. Kan ni inte köra rakt bakom oss istället som en normal pirat inte skulle göra? Nu är jag i Skull Island här, bara som ni vill. Men de här kommer inte ta släppa oss. Ta högra sidan då. Jag svänger höger så mycket jag kan. Upp med ett segel, upp med ett segel. Vilket, okej, okay, uppar där, uppar där, uppar där, uppar där. Vi kommer krocka. No! I mankert, i mankert. Men det går ju inte. Jag går upp i tornet och dödar det där skelettet. Jag dödade ett skelett där uppe. Nej, han dog inte än. Åh fan, det där skeppet är fortfarande efter oss nu. Ja, jag vet. Vi måste laga båten. Okej, jag lagar. Åh, jag lagar. Åh, jag ska laga. Åh, jag ska laga. Piratskeppet sjunker. Gör det? Ja. Åker det bara ner i marken? Nej, det sjunker alltså, för riktigt. Ja, det är sänkt. Det finns någon loot där då. Nej. Eller sen. Eller buggar det inte bara? Jag tror inte det alltså. Oh, det är många som träffar oss med kanonkulor nu faktiskt. Men är du säker på att det är sjönk skeppet alltså? Jag vet inte, det är så asweird ut men jag ser ingen loot. Det så, jag tror att de gick under vatten bara. Men du åkte upp och ner. Det där. Ja, jag vet, jag såg det. Men det måste ha blivit en bugg eller något, eller? Åh, oh, det ligger massa loot i vattnet nu! Det gör det. Kom till båten eller något. Okej, jag detachar den här rodbåten och hämtar looten. Vad är det här då? Jag hittar någon skalle. Jag vad hittar den? Ashen Villainous Bounty Skull hittar jag. Är den bra? Ashen? Ja. Och fy fan, den är ju svinbra. Ashen Villainous Bounty Skull. Ja, du får 1 och 3 för en vanlig Villainous. Och den där kanske man får typ 2000, vad jag vet inte. Kom jag tur. We're gonna be very many rich, yeah, very many rich. Jo då. Där ja. Nu så. Martin Boom is helping out. With the stuff. Väl. Väl, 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 väl. Gräs, gubbar. Inomhus. I see them. Nej, utomhus också, västra. Kommer de. Fucking helvade, vad ska vara svårt att träffa då? Inget skepp, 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 inget skepp. Bra. Känns som att vi är ensamma här på den här servern om jag ska vara ärlig. Säg inte så. Nej. Peppar, peppar, ta i trä. Dö! Era skuggväsen! Demoner! Från förr! May the power of Christ compel you! Smaka mitt vigvatten i form av kulor. Mina vigda kulor. What? Hello? Och bra stå där Timmy! Gå och fortsätt ditåt! So I can shoot them with the cannonballs! Lys på dem! No, you're too, no, we're too far away! Lys på dem, Alexander! Nu! Ja, vi fick den! Bra! Kom, kom, kom nu, Bumbi. Fort! Jag ska bara kolla läget så att det inte är några jävla skepp här i närheten. Nu är det ett skepp! Är det? Vad är det? Det lyser grönt och blått där borta. Nej, då är det skelettskepp. Okej, okay, är du säker? Ja, jag är helt men säker. Betyder inte det att det är ett skepp i närheten av dem då? Nej, kolla himlen. Nej. Är det ett moln där? Oh, jävla jag vad ser inget moln i himlen. Vart, Alex? Under. Oh, underneath. Holy shit, so many loots! I'll take a precious gemstones. Jag vill se vad vi får av den där skallen som vi hittade också. En Archer Lersh Lersh. Ja, Ashers. Ashley-skallen. Ashley-skallen. Många, det många inte vet är att man har en skalle i Ashlet också. Jag hör någon som skriker jättehögt i närheten, typ en megalodon eller kraken. Det blir lite jobbigt om vi stöter på med allt det här också. Ja. Är det inte så här att det löper lite större risk att man gör det, men när det... När man har så mycket grejer. Jag hörde också att någon skrek nu. Om ni fick välja, skulle ni helst hoppa ner i vattnet och se kraken eller megalodon? Alltså i verkliga livet. Jaha. Megalodon. Va? Kraken. Ja. Fatta en bläckfisk som är 40 meter lång liksom. Fy fan. Bläckfiskar är mitt absoluta favoritdjur så att jag väljer dem. I och för sig. Alltså om du skulle möta på en megalodon så är det ju bara... Och sen är du död. Eller ja. Så sväljs du hel. Bläckfisken är så här. Slämmig.
Att... Har ni sett en bläckfiskmun någon gång eller? Nej, men det är det jag menar med. Tänkte jag att de tar tag liksom när du simmar uppe på ytan och så tar de tag i dina ben, drar dig ner till det djupaste djupet i havet och sen så får man se, eller jag vet inte hur du skulle kunna se, det är jävligt mörkt där nere, men liksom gapet av de här jävla bläckfisken. Jag tänker att även kraken så får du hela plats i en sån jävla sugkopp. Ja. Ja, hur fan så vidrig. Säger det bara, så sitter du där. Kan man inte lura kraken? Bara slänga i ekan och så tar den istället. Och man bara, haha, din dumme fan. Decoy. Och så sitter du någon på den. Ja. Du någon. Mm. Måste jag offra någon. Och så sitter du någon, jag menar någon du, på den. Jag försökte rädda det, okej? Okay? Ja, nu ska vi åka rakt fram. Bra. Bra, mannar. Fan vad loot vi har. Ja, jag blir fan nu kommer bajskorvarna ut här. Gäddhuvudet sticker fram. Fan så nervös jag är. Alltså, åker vi in i en storm då hoppar jag ur det här jävla crowsnet rakt ner i vattnet så får ni klara er själva. Om vi åker in i en storm. Det är jätteläskigt att stå bland alla. Ja, för det kommer ju blixtra. Uh-oh. Vad är det som låter? Uh-oh. Uh-oh. Vad är det? Megaloden. Megaloden. Fan! Skjut, skjut. Behöver bara skjuta eller? Ja, ah, men jävla hajjävel. Åh, jag träffade. Jag fick hitmarker. Okej, hur ska man... Lär mig, mannar. Laga båten. Töm båten. Gör allt. Töm båten? Ja, men sen när han hugger. Okej, okay, okej. Okay. Nu är han rakt bak på höger. Rakt bak. Där. Oh. Där. Ta den jäveln. Jag kollar läget hur nära vi är outposten. Vart är den nu? Lite mer åt höger ska vi, lite mer åt höger ska vi med båten. Fixar den. Jag har ingen info på Megalodon. Känns som att han lämnar oss. Nej, det tror jag inte. Eller jag vet inte. Nej, han brukar komma tillbaks. Det är outposten som är rakt fram sen. Ja, jag vet. Ja. Vi är nära. Han måste komma hit snart om man ska in. Till Skyle Island. Ofta. What? Ja, men fy fan, vi kommer ju aldrig kunna sluta spela idag. För helvete, Lars-Olof. Det gör ingenting. Jag vet inte om Megalodon... Du är med fortfarande. Det känns ju som att det blev väldigt klart vatten. Han märkte, ja. Han såg först att det var er två och så tänkte han, de jävlarna kan han ta. Sen fick han syn på Martin Bum och då bara, oh, nej. Det är vi två som har dödat honom två gånger. Ja, men han visste ju att... Han skulle ge igen. Men där var det barrel till. Det kanske är när man kommer nära öar och sånt som man skiter i oss. Den här skallen som jag säljer nu, var med på den. Jag är med, jag är så jävla redo. Jag är med. Stronghold. 3000. Fy fan, vilka cash money. Chesten då? 2-4. Boy. Okay. Jag har snart uppe mina. Nu tar jag Ashness ass-skull. Åh, jävla bra. Den är ju bra. För att inte göra någon effort överhuvudtaget, liksom. Ja. Vi var åkte till Skull Island och sen krockade den. Det såg så jävla dumt ut när den kom och seglade upp och ner. Sån här vill jag se. Jag ben... Åh, 4000 för benkistan. Åh, fy fan! Åh, fy fan, nu tjänar vi pengar! Den där gunpowder säljer du hos Merchant. Nu gjorde den nu. 3000 för dem. Oh, nice! Boy! Boy! It's ya boy! Oj, oj, oj. Det här är en bra start på min nya Sea of Thieves-karriär. Jag skjuter den här eller? Ja. Jag träffar min kanonballe. Oj, vad fan är det som händer? En megalodon här. Vad fan, jag är borta en sekund och ni fan får fram en jävla haj. Haj på dig. Vart är jag? Hajen. Där. Back. Vad jättenära. Mitt namn är haj. Han kommer nu. Nu kommer han, attackera. Oh no! No, I don't like this! We need to fix the boat. Oh, jag har brutit alla mina ben. Oh, jävlar! Vilka tänder han hade. Ja, vad skapig attack, vet du. Var är han nu? Ah, nu kommer han. Fuck, jag attackerar honom. Jag ramlade ner! No, I don't want to be here! Kom tillbaka båten! Båten! Åkte båda av? Ja! Oh shit. Alex, you're all alone. Okay, jag träffade med en kanonballa i alla fall. Jag måste ha en mermaid. Merman. I'm gonna die. De kommer döda mig, hajarna här. I'm dead. Han gillade det bak, alltså.
I båten. Sitt i båten. Det går inte korrigera. I båten. Du kan inte rädda dig. Åh, nej. Vart är han? Vart är vi av med honom? Nu är jag tillbaka i alla fall. Ja, välkommen. Vi kanske får någon ny på väg till Skull Island. Jag vill kolla den här ögonen snabbis. Det verkar inte som att det har hänt något här. Nej, Megalodon försvann. Tråkigt. Nu va? Då drar vi ankaret den här gången så vi inte åker iväg. Eller? Jag tyckte du lät... Ja, där är han! Nej, ja, där är han! Ska jag sänka ankaret eller? Ja, gör det. Upp med seglen. Träffa honom med en kanonkula. Träffa honom två gånger med kanonkulan. Vi måste ju döda honom för vi kan ju inte göra Skull Island med den här i hälen. Nej. Ja, vi dödade den! Det var samma var det. Ja, det var det. Vi började på. Nu fick vi 5 sådana blåa pengar. Vi har redan fått dem. Men, vad är det som vi måste dit nu för att hämta den looten eller? Nej, det är inte säkert att det är exakt där. Och vi fick en Ashes Gold ägg. Ägg? Oj, där var en haj. Yes, very nice. Oj. Här är en till haj. Nej. Nej, de tog en wave. Ja. Eller? Ja, jag tror det. Eller? I hope so. Åh, oh, nej! Nej! Oh no! Screw you boys! Upp med ankaret, fort. Upp med ankaret, alla tre. Okej. Ankaret, vad fan är ankaret här? Hjälper dig, Alex. Men fick vi all loot nu då? Ja, det fick vi. Säker? Jag tror, ja, det kan vara en Seafers eller något. Skit. Seriöst, kan vi inte bara ha en Seafers eller? Oh my god, det är ju panik. Det är så mycket panik här. Jag kommer dö. Snyggt. Snyggt, Timmy. Nu träffar vi många gånger. De lagar ju båten hela tiden. Mm, jag vet, men jag ska försöka fixa det. Oj, vi håller på att sjunka där snart. Oj då. Ja, ta en båten. Jag kommer tillbaks. Eller det är svart, men jag är på väg. Okej. Vart gjorde de hål? Vart gjorde de hål? Här. Ajajaj, Hasse! Aj! Jag tömmer. Fortsätt ta. Oh! Hur ska vi göra det här på bästa sätt nu då? Jag vill hoppa på. Jag måste... Okay. Kanon styra. Ska vi ramma dem? Jag måste hämta bananer och grejer. Okej, okay, jag styr. Ja, nu kommer vi rakt mot dem här, så skynda dig Alex. Oh, vi kommer ramma dem om 1, 2, 3. Ah, de är på oss! Okej, okay, hallå. Jag lagar, Timmy. I fix down here. Wash! Nu sjunker de. De sjunker! Vi rammade dem lite. Vi drar våra tankar då. Okej, dra det Timmy. Vi har ett hål här som vi måste fixa. Yes! Snyggt jobbat, grabbar! Och för det får du en möbel. Yes! Klarar du av att laga, eller? Ja, det var bara ett hål. Very cool! Ja, det är bra jobbat, grappar. Ja, vi dödar det mesta. Vi tar en megalodon och vi tar ett sånt skelettkäppet. Vi har koll på läget. Oh, very nice! Man kan ju inte tro att du gjort något annat än att parkera hela livet. Jag kommer avsluta den här videon här nu. Jag vet inte hur lång den här videon blev eller vad det blev för video. Men jag ska avsluta den här nu. Vi ska kolla hur mycket vi har tjänat. Just nu. Vi kommer spela lite till efter det här, men jag börjar få slut på min här nu, så jag måste avsluta. När vi började så hade jag nästan 10 000. Nu har vi 41 966. Det betyder att vi har tjänat över 30 000. Jäklar. Det är väldigt många pengar, men vi har haft jävligt mycket tur också. Med Megalodon och 2 sådana här skelettskepp. Och Skull Island. Det dödade vi själva. Ja. Det enda jag vet inte vad som händer med. Men det var tyvärr all tid som jag hade för Sea of Thieves idag. Om du gillar Sea of Thieves så vill se mer. Glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte har gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra och hejdå! Hejdå! Sen, just fan, kollar ni på mina videos? Nej, det gör ni inte. Det är en liten grej så här i slutet. Så ni kan ju säga någonting här om ni vill. Ja, nu är det bara pratar vidare. Sen är det så här...
nästa klipp blubbla nu. Ja. Blubbla. Nu har ni en sekund på er att säga något viktigt. Hallå!